Dröm om syster Jane, vad du var rar och mjuk. Jag tror jag alltid skulle vilja vara sjuk. Man skulle vilja ha sånger om hur det går till att klara en nedläggningshotad skola. Eller sånger om att man inte måste vara varken ung eller vacker eller rik eller förälskad för att vara en fullvärdig människa.